När jag föreläser säger jag ofta att jag ser på appar och program ungefär på samma sätt som jag såg på tomma mjölkpaket när jag jobbade som förskollärare. Alltså som något som ger mig oändliga möjligheter till konstruktion och kreativitet. Just därför är det så kul att jag idag ska visa dig ett trick där jag faktiskt kommer att använda ett tomt mjölkpaket och en mycket vass kniv. Du gör en skåra i mjölkpaketet med den vassa kniven på det här viset och vips så har du gjort dig ett stativ för din mobiltelefon som är helt perfekt när du ska filma dig själv när du till exempel håller en föreläsning eller spelar in en presentation. Sen gäller det bara att hitta ett bra ställe att placera hela härligheten på. Och här kan det också vara praktiskt att ha en spegel uppställd så ser du dig själv i displayen även om du filmar med den bakre kameran. Och sen trycker du igång och spelar in din presentation. Lycka till med din inspelning!